Och här sitter jag med Chris Sörman och Jonas Karlsson. Vad ska du äta till frukost, Jonas? Scrambled eggs på en toast med lite salt och peppar, bacon. Flingor? Ja, och på en höft kanske. Och boy? Ja. Och en kaffe? Ja. Jag ska äta också scrambled eggs, flingor och knäckemacka. Vad tror vi om årets Winter Jam så här långt? Det kommer bli jättebra. Det ser jättebra ut. Man ser att de sprutar snö. Byggt i trä, alltså, det ser bra ut. Kommer bli bra. Nej, det kommer verkligen bli bra. Formen är på topp. Både 4 dagar på ett halvår, så det känns bra. Jag känner att det får återkomma. Det känns bra. Åkt mycket i somras? Ja, det har jag gjort, men inte hoppa någonting. Det känns ju bra det här, tycker jag. Vad tror du om dina... vad ska man säga? Vad tror du om dina chanser till på Winter Jam? Tror du det kommer gå bra? Tuff fråga det där, måste jag säga. Titta djupare i det där. Det kan ju gå hur som helst. Vad har du tänkt avslöja? Något speciellt trick du skulle vilja göra? Har du tänkt höjsta på träningen eller på tävlingen? Ja. Något som tar mig till final. Ja, bra. Hur ser du på dina chanser i årets upplaga av Winter Jam? På årets upplaga av Winter Jam ser jag som att startfältet är mycket bra. Allihopa är mycket bra. Och jag vet att vem som helst, som man alltid säger på alla tävlingar, men det är verkligen vem som helst kan ta hem det här, känns det som. Det gäller bara att ha en bra dag och ha flowet liksom. Stämmer. Ja, du får se liksom. Man kan ju vakna upp på fel sida, vem vet. Du kan ju vakna upp, kanske är sur när du vaknar, men... Det är ju såna små saker som spelar roll faktiskt. Ja, men jag tror det är, hur som helst så kommer det bli en bra tävling liksom. Och det är bra för snowboard i det här landet. Det kommer bli bra. Snowboard Sverige behöver nog den här tillställningen, tror vi, här. Det ska ju vara två heta... Det ska vara Backyard Babies och Big Lip ska uppträda. Vem eller vilka är du inte vill missa liksom? Big Lip är ju en stor händelse här nu. Väntat på att se. Det är första framträdande. Det är World Tour, World Premiere liksom. Ja. Det är stort och det kommer verkligen gratis och allting liksom. Och fan, han kommer kicka alltså. Känner jag bara, ja. På kvällen där, 1:30 sjungan. Vad tror du om svenskarna som kommer nu? De typ Malung. Du går ut. Ja, gick ut. Ja, de småknattarna då. Vad tror du om deras chanser här? Bland de rutinerade som ska visa. Ja. Rutinerade knattarna? Nej, rutinerade typ... De knattarna mot de mer rutinerade liksom. Om du jämför mot Finland till exempel. De landar i sina trick. Tror du att knattarna har någon... De kan stå upp liksom, tror att det... Nej, det är ju som hoppa in i ronden med Mike Tyson, va? Nej, men... De kan mycket väl överraska det här. Jag tror på dem, ja. Jag tror på mig själv. Jag tycker vi säger det. Jag hoppas bara att någon svensk... Eller fan, jag tror det är bra. Tror på dem. Nej, det känns kryddstarkt. Ja, det var de rätta orden alltså. Jonas Karlsson, Chris Sörman live, Stockholmsstadion, Winter Jam. Sätter punkt där.